Erik Persson på bana nummer 4. Snabbast i försöken i morse då han simmade på 2:11:32. Innehar det svenska rekordet som han då satte i semifinalsimningarna i OS Rio när han slutade på en 11:e plats. Och när vi nu har simmat 50 meter så är det Erik som sätter då högsta fart. Han gör en öppning här på 29:12. Och det vinnarskapet är väldigt snabbt när han satte det svenska rekordet under OS. Då öppnar han på 29:92. Ja, en härlig simning på gång här utav Erik Persson som har ett litet övertag på det här fältet när vi närmar oss halva loppet. Då ska vi titta tillbaka till simningarna i Rio. Kan meddela att han hade 1:03 och 0:03 här att jämföra med. När vi tittar upp mot tavlan och ser att 100 meter, det har Erik Persson passerat idag på en tid utav 1:01:59. Det här går snabbt mina damer och herrar. 1:01:59 för Erik Persson. Det är dags att spräcka gränsen på 2:10:00. Utmanas då framförallt på banan nummer 6 där är Titenius Gigelius från Litauen som också sätter fart. Titenius som har ett bättre personligt rekord. Han har simmat på 2:07:90, men det var ett tag sedan. Det var 2009. 3:50. Erik Persson leder in mot den sista avslutande 50. Då får vi se vad han vänder på. 1:36:36 hade han på OS. Och här gör han en vändning på 1:34:35. 2 sekunder snabbare än det svenska rekordet. Vi ser att publiken resa sig och hänga på Erik Persson framåt mot mål. För det här är en gång här. Det är en snabb simning på gång utav den svenska rekordinnehavaren. Så när man säger kallt på 200 meter på sig. Erik Persson från Kungsbacka på väg mot en världstid under 2:10. Och